Tog min mic upp det? Jag vet inte. Får höra igen. Så sa du bara för att jag skulle göra det igen. Jävla sneaky. Hörde du det? Nej. Vad ska jag höra? Sluta. Okej, ska vi köra då? Mm. Är du redo? Mm. Ja. Nu ska vi göra en... Det satt i halsen. Jag är på död. Åh, oh, dramatiskt. Okej. Okay. Moving on. Okay. Vi ska göra, jag har aldrig video. Eftersom vi inte kommer in på Airstar så är vi på vår andra konton. På en annan server. Jag tror Airstar har blivit överbelastad och därför vi inte kommer in. Yeah. Yeah. Okej, okay, första frågan. Yeah. Jag har aldrig spytt på någon. Alltså på någon med flit? Jag vet inte. Jag tror misstag eller med flit. Alltså jag har ju lätt kräkts på folk när jag var liten. Alltså såhär jätteliten. Ja, med benskydden. Men... Jag har aldrig slappat någon. Är det slagigt? Ja. Alltså en bitch slap. Ja. Eller en lavett eller vad man vill kalla det. Okay. Din ekorre sover. Vänta, det kom någon här. Jag måste igga den. Okej, okay, Anna filten. I'm riding free. Tog du av något? Jag tog av benlinderna. Okej. Okay. Och sen tog jag av schabraken. Ja. Jag har aldrig tappat bort min katt. Det har jag gjort. Jaha, ja. Alltså inte så att tappa bort honom, men han kom ju ut på något sätt. Och var borta i 3 veckor. Åh. Jag har aldrig spelat The Isle. Har du hittat på de här frågorna själv? Nej. Oj, nej, vänta. Jag får göra så här. Annars syns ju inte vad jag tar av. Så. Mm. Jag har aldrig hittat på en ursäkt att inte jobba / vara på event. Jag säger inte, jag har ju... Alltså, jobba har ju hittat på någon ursäkt. Ja. Man typ så här... Känner att man har lite ont i huvudet och så känner man efter lite för mycket och bara, alltså, jag har jävligt ont i huvudet, jag orkar inte idag. Ja. Jag har aldrig träffat SSO Hailey och Courtney Silva Hill i varken spelet eller verkligheten. Men det har jag gjort. Jag har ju träffat Courtney, där Hailey vet jag inte vem det är. Nej. Hon verkar jävla dryg. Jag har aldrig varit i Pandoria. Jag bytte mina stövlar, jag vet inte om det är så. Mm. Jag har aldrig sagt att jag tycker att någons outfit varit fin, men inte menat det. Nej. Nej. Jag har aldrig velat gå ifrån ett event för att det varit tråkigt. Nej. Nej. Alltså inte för att det har varit tråkigt, men du vet, när vi har haft så här event med andra klubbar, att det kan ha blivit så här, det är ett rörigt och jobbigt. Ja. Fast det är ju inte den anledningen. Det är inte samma sak. Nej. Jag har aldrig köpt en häst som jag hatar i SSO. Jag... Alltså... Vad sa du? Jag har aldrig köpt en häst som jag hatar i SSO. Det har jag inte gjort. Jag heller. Jag har aldrig velat skriva till personen som jag trevade igår på SSO. Va? Träffade igår på SSO. Nej. Nej. Jag har aldrig mobbat någon.
Inte med avsikt för att mobba personen. Mm. Sen har någon annan uppfattat det som mobbning. Alltså det gör det ju inte mer rätt, men jag har ju inte gjort det avsiktligt. Nej. Förutom när jag mobbar Sasha, men det tycker inte jag är mobbning, det är bara kärlek. Ja, jag har aldrig varit så hungrig att jag börjar äta på något man egentligen inte ska äta. Nej. Jag har aldrig försökt somna om för att fortsätta på en nice dröm. Jo, men det har jag gjort. Vad så ful du är. Tyst! Jag är finare än dig. Nej. Okej, det är du kanske. Jag har aldrig... Vänta, det var den jag läste nyss. Jag har aldrig kissat i sängen i vuxen ålder. Nej, det har jag inte gjort. Bytte du något? Va? Bytte du något? Nej. Du ska vara hos mig i typ en vecka. Jag vill veta vad jag har att jobba med här. Jag har aldrig gjort det. Okej. Jag har aldrig ramlat av en häst 2 gånger på en tävling. Nej. Nej, inte på samma tävling. Vänta, det där var bara hästfrågor. Så det är liksom inte så kul att ta eftersom det är bara du som typ rider. Ja, det blir lite orättvist. Det är bra för min del. Då framstår jag som duktig. Mm. Alltså hon hade massa frågor här. Så ska se om hon har något. Det var en som skriver massa frågor så jag ska läsa så att det inte är några hästfrågor. Okej. Jag har aldrig köpt 2 likadana hästar på SSO. Nej. Inte på samma konto. Nej. Jag har aldrig råkat snubbla nära min crush. Nej. Nej. Jag hade ingen crush. Folk hade en crush på mig. Får jag bara. Var det någon som hoppar in här? På TS. Va? Nej, då var det min andra TS. Har du 2 TS-kanaler uppe samtidigt? Sasha, nu hör du saker igen. Ja. Det är ingen som hoppat in här. Det är bara vi som sitter på TS. Ja. Det satt någon nere i AFK, men... Jag har, jag har aldrig vaknat på ett ställe jag inte kommer ihåg att jag kommit till. På med byxor. Nu får du förklara det här. Jag vaknade hemma hos min kompis, min klasskompis. Och bara, har du sovit gott? Och jag bara, hur kom vi hit? Och hon bara, du följde ju med mig hem igår. Okej. Okay. Mm. Så det var ju tur att det var hos henne jag vaknade eller så. Alltså, annars hade det ju varit jobbigare. Ja, men det var ju liksom tur att du vaknade inomhus i alla fall. Ja, det är med. Fast jag tror, jag brukar alltid se till att jag... Ja, men typ kan... alltså vara inomhus i alla fall så. Inte ute. Det skulle jag inte vara med. Ja. Jag har inte någon sak som jag lånat, men... Va? Jag har inte någon sak som jag lånat mig inte lämna tillbaka. Jag förstår alltså, inte frågan. Om du har en sak hemma hos dig eller så som du har lånat från någon men inte lämnat tillbaka. Alltså som du har behållit. Jaha, nej. Alltså jag kan inte komma på en specifik sak men jag kan ju säkert tänka mig att jag typ har lånat en film av min lilla syster och glömt lämna tillbaka den. Ja, alltså jag kommer inte på någonting nu. Nej, men jag kan inte komma på. Blablabla. Jag ger upp. Hejdå. Jag har aldrig skrivit något olämpligt kränkande i chatten i SSO. Olämpligt har jag väl skrivit. Var det inte du som blev avstängd? Jo, jag blev avstängd. Ja, jag har förlorat för jag har inga handskar. Jaha, varför fortsätter jag fråga? Jaha. Du förlorade. Ska vi köra en gång till? Ja. Jag måste klä på mig igen bara. Jag med. Jag matchar så himla fint på det här kontot. Eller alltså det ser okej ut tills man tar bort sadelväskan och benlinden. Jag tyckte jag köpte ganska snygga kläder. Oj, fel byxor. Det är lite så här västernaktigt. Mm. Det ser ut som en sån här brud som går på västern
event och danser och sånt, men som aldrig har varit nära ett stall egentligen. Ja. En sån typ som åker till High Chaparral i typ kort kjol och cowboy boots. Och ja, alla som håller på med hästar bara this bitch. I alla fall. Så. Jag oj! Okej, det var den näst. Vad gör du? Inget. Lossar du mig i rumpan? Jag har aldrig varit avundsjuk på någon slash några. Jo, det har jag väl. Det tror jag alla är. Ja, i tonåren. Jag har aldrig gjort stora buggar, tänkte jag. Snabbhetsbuggen, buggar som gör att man kan gå in i låsta områden och så vidare. Alltså buggar, det beror på vad man räknar som buggar, så jag får väl ta av. I alla fall. Jag har aldrig gjort snabbhetsbuggen dock. Nej, jag har inte gjort snabbhetsbuggen. Jag har aldrig gått med någon slash några till affären och sagt att jag glömt plånboken bara för att jag inte ska behöva betala. Nej. Nej. Alltså jag har ju mitt körkort i plånboken och jag kör ju ofta, så jag har ju alltid med mig plånboken. Ja. Däremot så är jag duktig på om jag typ betalar någonting med, alltså på datorn med mitt kort, och så tar jag ut kortet över plånboken. Och så tar jag bara med mig plånboken och inte har kortet där. Men varför blev du naken så fort? För att jag tog inte av mig benlindorna. Men jag... Nej, vänta, jag har ju... Vänta, så. Jag tog bort sadelväskan och inte ekorren. Så, vi har lika mycket grejer på oss. Jag bara, jag som var dum i huvudet. Okej. Som vanligt, vet jag. Ja. Jag har aldrig varit så arg på en spelare så jag loggar ut eller ignorerar den personen. Jag ignorerar folk som jobbar dagligen. Ja. Jag ska se. Jag har aldrig skrivit något dåligt om SSO i någon av chatterna i SSO. Nej. Jag är redan mitt konto. Jag har aldrig övernattat mer än en gång i SSO på en dag. Det har jag gjort. Varje gång du kommer i uppdrag? Ja. Jag har aldrig tänkt på att lämna Sneaky Dragons av någon anledning. Nej. Nej. Jo, för att jag är nedlag. Jag skojar bara. Sluta bölar och sprider käppen. Jag har aldrig sagt något kränkande i chatten. Men den läste jag nyss. Jag har aldrig sovit med två eller flera personer i samma säng. Ja, det är bara att ta mot Sasha. Ja. Varmt var det, men det var rätt mysigt. Ja. Det sov typ fem pers i min säng. Det var tråkigt. Jag såg en fiskubbla i en jävla liten säng också. Jag har aldrig rört en kändis. Jag har kramat Sasha Daskal. Läknas det? Nej. Nej, okej. Jo, men jag... Laila Bagge räknas väl? Jag har skakat hand med Skinny från Death Star. Också häftig. Jag har aldrig kraschat någons event. Inte nej, med flit. Liksom håller jag på och levlar och så, om folk står där och har event, ja, så... Man kan liksom inte räkna med att få vara i fred om man är i ridhuset. Då får man ygga alla istället för bara, vi har event här, kan ni gå? Jag har aldrig tvingat någon att ta en ful outfit. Nej. Nej. Jag har aldrig varit less på att göra dagliga uppdrag. Japp. Alltså typ fisket är ju rätt drygt. Jag har inte ens gjort den här som vi håller på nu. Vad heter hon? Olivier? Olivier. Jamie Olive Tree. Ja. Jag gjorde det så fort som möjligt bara för att vara klar med skiten. För jag anser att det, alltså det är bättre att bara göra det på en gång. Så man slipper hålla på och traggla med det sen. Ifall det är så att man måste ha ett specifikt rykte, då är det bättre att bara ha det gjort. Så slipper man det sen. Jag har aldrig lekt för att gömma sig och gett upp för att det blir tråkigt. Jo, det har jag. Jag har gett upp för att ingen hittade mig. Hashtag sad life. Jag gav upp för att
Jag tittar på dig. Ja, men Sasha! Jag har aldrig ätit något som jag egentligen inte tycker är gott. Som att jag inte gillar jordnötter, så typ var det jordnötter i matet eller så. Va? Och så tyckte jag att det var jättegott, va? Jag vet inte. Okej, vänta. Jag har aldrig ätit något som jag egentligen inte tycker är gott. Alltså, jag har ju privilegiet att välja det jag ska äta, så att nej. Jag har inga fler frågor. Synd om dig. Jag läste alla mina. Jag vann! Men har du några frågor på din som jag kan sno? Jag trodde jag skulle få. Jag stängde ner. Men jag har ju bara ett liv kvar, kan man väl säga. Jag har aldrig stått i en hiss med en främling och gjort något superpinsamt. Nej. Skickat en emoji vid helt fel tillfälle, till exempel om någon råkat illa ut och man skriver det på sms, så att du då skickat typ någon slags glad emoji. Jo. Ja, det gör jag hela tiden. Nej, men nu... Ja. Nu ligger vi lika, för att jag har inga handskar. Mm. Ja, det var det. Ja, okej, okay, du vann då, säger vi. Nej, men vi kom ju lika, för att alltså, nu ser du... Okej, okay, men en utslags, en till då. Den som förlorar på den här då. Eftersom vi är lika. Jag har aldrig behövt kissa men inte gjort det tills det var panik. Alltså det gör jag typ hela tiden. Ja, med. Jag är så himla lång. Okej, okay, nu ligger vi fortfarande lika. Jag har aldrig gjort en video där jag prankar någon. Jag tror inte det. Nej. Jag har aldrig skrattat jättemycket och råkat spruta mjölk eller vatten på någon. Bara på mig själv. Jag spottade ju cola i Blajes ansikte. Just det. Ja, men det var ju typ, det var ett år sedan kanske eller något sånt. Alltså det var inte alls länge sedan. Det här bara, alltså jag har precis tagit en klunk med iskall cola och han kommer fram och ställer sig framför mig. Han gör inte ens någonting. Och jag bara får för mig att han ser jätterolig ut. Så jag liksom bara sprayar hela honom med cola och han bara, tack. Mm. Det var kul för mig. Kanske ja. Inte så mycket för honom. Jag vann igen. Ska du gå iväg nu? Jag ska gråta här borta. Eller vänta, vi kanske ska säga hej då i videon. Ja, hej då. Hej då, jag har fastnat här nere.